den här lilla detaljen, den var inte så dyr. Jag tror det landade på typ 800 kronor. Det är schysst ändå att den är i läder. Sen ska vi den upp sådär. Sådär då, medan Adam är borta på andra ärenden så tänkte jag visa er hur jag gör när jag slipar och spacklar dörrarna inför lackering. Men ni kommer få se det på en timelapse för det kommer ta alldeles för lång tid att visa er i realtid. Så nu kör vi! Bygger lackbås, lackhörna. Kommer hänga upp plast hela vägen runt i taket, ner här, så i balken här. Kommer vi kunna hänga upp skärmbreddare och mindre grejer. Sen har vi funderat lite på hur vi gör med dörrarna, om vi ska ha dem liksom uppe på någonting eller om vi ska lägga dem. Vi vill helst inte ha liggande grejer. För det här är ingen lackspruta, det här är sprayburkar. Tippar vi dem typ 90 grader eller vad blir det, då kan de börja spotta grejer. Så vi vill ha dörrarna hyfsat upprätta. Kan vara så att vi ställer dem upp och ner. Eftersom vi inte ska lacka karmarna. Så ja, ska börja med att lägga papp på golvet här och sen hänga upp massa plast i taket och sen... Så här ser det ut när jag har lagt på spackel. Nu är det ju jätte... Det är ojämnt, så... Jag återkommer när jag har... När jag har slipat, så får ni se hur det ser ut. Eller det slutgiltiga, hur det blir. Ja, så här kommer det se ut när det är klart då. Här är alla hålen för dörrlisterna som är igenspacklade och nerslipade. Så att det inte är någon kant och fina. Här nere hade vi jättemycket rost. Som jag slipade bort och spacklade, så nu är det fint och hårt. Och sen, de här hålen är ju för breddarna. Så de spacklar inte igen. Ja, vi kommer en bra bit på vägen, va? Som ni ser här, då har vi då slipat ner dörrarna, spacklat igen listhålen, vi ska ha listfria dörrar, rosten är slipad och färgen är uppruggad med 400 och en sån här. Så det betyder att nästa grej är att lägga grundfärg, lägga färg och sen lägga klarlack. Vi har varit på en färgspecialist och beställt Volvos 601 röd. I original kulör. Så de håller på att blanda ihop den nu. Vi har en komponents primer, en komponents färg, två komponents klarlack med activator som man aktiverar i botten. Vilket gör att den kommer härda hårt, bra och tåla exakt alla avfettning och alla liksom, sådana grejer. Allt är uppslipat och klart, utom framskärmar, för de har vi inte fått leverans på än. Så det är på gång. Men vi ska i alla fall dra och hämta färg, för vi vill hinna lägga på... Vi vill hinna lacka de här innan det är foliering. Vi vill ha lite marginal så att färgen hinner andas ut och härda innan det ska på folie och strypa där. Så hämta färg och så bygga om garaget till ett tillfälligt lackbås helt enkelt. Här har vi grejer.
Vi har Volvos 601 röd. Då sprutar de i de här sprayburkarna. De blandar det liksom i en riktig färgblandare. En tvåkomponents klarlack med aktiverare i botten. Så man kommer liksom bara ta, aktivera den här, skaka, spraya. As nice resultat. Så vi tror att vi landar på typ 2,5 för att lacka om dörrarna, skärmarna och breddarna. Får vi se då. Nu ska vi dra och bygga lackbås. Lackbåset tar form. Här har vi det. Oh, vänta, jag måste tända lampan också så det blir en riktig så här lackbås-feeling. Jag går in igen. Oj. Damn boy! Oj. Här har vi lackbås. Det blir ungefär 20 kvadrat tror jag. Oh. En bilplats typ. I ett vanligt, normalt garage. Så ni såg på timelapsen, allt är liksom inplastat. Sen där borta ska bara Gurras väg in och ut har vi tänkt. Så där har vi liksom dubbelplastat typ 1,5 meter. Mm. Så där kan man lyfta på det så blir det som en dörr. Sen ska vi täcka glipan till taket. Och sen här nere har vi en ventilation ut och sen ska vi även använda porten som delvis ventilation. Mm. Och ja, här uppe hänger vi grejerna. I den här. Ja. Ja, exakt. Alla små grejer. Liksom. Och sen ska vi då plasta igen här och porten också då. Så vid porten blir det någon slags hängande variant. Ja. Ifall vi vill kunna öppna den en bit. För luftningen liksom. De här kostar ju typ 30 spänn styck på Biltema. Det blir 20 kvadrat av varje. De är 4 gånger 5 meter. Så det är inga pengar alls. Jättelätt att hålla på med. Det är liksom tunn. Det är så här Icas fruktpåse. När man handlar lös frukt. Typ sådana här fast enorma. Och sen den här kostar 150 spänn. Rullen för golvet. Den här kan vi räkna. Ja. Båset är klart. Ja. Nu närmar sig allvaret. Den här filter? Ja, men det är gasfilter på. Vi ska byta till multifilter. Så de där filterna sparar vi i den där boxen. Skruva av? Jag tror det. Så de där, de här, de är bara för gaser typ. Tinner och såna grejer. Det där är både för gaser och för fint damm. Så att, tänk på er hälsa när ni håller på och lackar. Så har vi byggt ett utblås, ett färgutblås också. Där ja. Oof. Nasty. Mm-hmm. Jag visar dem lite vad som händer där inne. Gör det. Så provar du den där, spänner åt den där grejen. Så har vi byggt en dörr här. Man kommer inte dörrarna. Då har vi då två stycken dörrar här. Två stycken dörrar här. Så vi byggt sån där plint åt dem så att de står rakt. Och här inne då ska vi lägga på tinner ett lager och torka rent så att det inte finns något fetter eller något sånt på. Sen lägger vi minst två lager. Där vi inte kommer att bli fler lager. Vi lägger flera tunna. Kanske sätter vi 5 lager grund då. Tunna lager tills det täcker. Sen låter vi det torka, sen lägger vi färg i tunna lager. Typ 5 lager färg har vi tänkt. Och sen i sista så blir det klarlack. Bra keps på det också. Mm. Den kommer vi bli förstörd. Mm. Ja. Ser det bra? Känns det bra? Mm. Snyggt. Nu börjar det allvarligt. Nu är det på riktigt, gubbe. Ja. Jag är taggad. Jag med, jag är svintaggad. Det är roligt om att om det blir, alltså om det blir riktigt bra. Ja, det är roligt. För att vara garagelackat. Ja, exakt. Folk bara, vart har du lämnat in den där? Man bara... Kul på ju garage! Ja. Vart kan de se bilen då? Elmia? Där kan man komma förbi om man vill. Man kommer komma på många ställen. Oh yes. Nu kör vi. Nu kör vi. Det går. Ja. Thank you.
Svinbra första lager. Behöver absolut inte vara tjockare än sådär. Jag tror man bara strulat in det på 25 då. Jo, precis. Tänk bara... Om vi tittar på den nu, nu aktar det. Det är som man säger, man får inte vara för girig. Nej, han sa det också i butiken att vi är inte för giriga här för att det ska på många, många, många lager liksom. Jag ska gå ut härifrån för jag har ingen mask. Och du ska få en timelapse. Kör hårt! Slipningen pågår här. Och vi ska slipa ner hela första breddan. Den vi gör om. Ja. Den är nästan färdig nu. Mm, ja, det är strax. Och här fick vi precis leverans på två helt nya framskärmar i glasfiber, vilket är att de här är 100% rostfria. De kommer alltid vara 100% rostfria. Så de där ska också ruggas upp och så ska de in i lackbåset. Så, välkomna in i lackbåset. Gurra har lagt på fem, va? Ja. Fem lager grundfärg primer på dörrarna. Och nu har vi låtit dem härda över dygnet, alltså morgonen efter. Spana in. Här har vi primade dörrar. Alltså det blev sjukt bra. För då har vi köpt färg här. Det har vi, det är färdigt, det är bara att köra på. Den är färdigblandad och klar, Volvo 601 röd. Här har vi det. Signal Classic Red, Volvo 601. Och sen har vi då två komponentskalacken. Och som ni ser här, det är inget konstigt på dörrarna, de är hur fina som helst. Hålen för infästningar breddade kvar, alla andra hål bortspacklade. Nu ska jag åka och köpa silicone remover. Få i mig socker så att jag inte tappar mitt humör helt. Ska vi åka eller, Gurra? Ja. Ja, fint. Hej. Tre vänd och färger de fått, de håller precis på att torka här. Tre vändor, så ni ser, det är fortfarande inte ett fulltäckande lager. Det fjärde lagret ska vara fulltäckande. Så nu har liksom färgen en sjukt bra grund att bita i. Nice. Den här lampan luras lite, för det där är en gul lampa.
Och de här är vita, så att dörrarna känns nästan orange, men det är de inte. Så ser vi om jag kan... Ja. De är i alla fall Volvo 16, lite röd. Dra. Nu ska man dra upp den här tills du har ett klick och sen vrida den 360 grader. Mm. Har inte hört en klick än. Nej. Inte? Är den lite sned då? Mm. Har ju kommit upp en jävla bit. Bra vrid då, det kanske klicket kommer då. Det är fel dörr. Där öppnar den sig, va? Det ser ut som öppnar det. Så. Nu ska man köra två stycken täcklager. Ett täck, två minuter, ett täck, sen är det klart. Ingen joxande, ingenting. Välkommen till Gult Ljus Aktiebolag, pratar man då. Vi har lampan här för då får vi på ganska mycket värme också. Men det går riktigt bra att göra det. Dörrarna är helt klara. Framskärmarna håller på att härdar. Och breddarna håller på att få färg. Sen är allt rött lackat. Vilket känns kul. Man ser här att färgen håller på att arbeta och den ska liksom matta ner sig. När den är helt matt, då är den klar för slala. Det är svårt att visa i det här ljuset. Det tar sig an, eller vad säger man? Alltså det händer ju någonting. Men det går inte fort. Förra veckan trodde man inte det här. Att vi skulle stå med lackbås, allting sprayat. Nej. Det ska bli så jäkla kul att se. Alltså sprayburksresultatet på Elmia. Och två icke... kunniga. Ja men exakt. Två amatörer i ett hemmabyggt lackbås med sprayburkar liksom. Får vi se vad det blir för något. Jag vill inte ringa lackverkstad, lämna bort den och sen få tillbaka den färdig. Vad ska jag göra content på då? Alltså jag vill ju... Då blir det en litet besök. När det jag vill ju skapa mitt egna content. Och då är... Enda sättet att lära sig saker är att göra saker. Första lacken nu, det kanske inte blir så bra. Andra lacken, kanske blir bättre. Jag kanske har lärt mig med en misstag. Tredje, fjärde, femte. Och ni fattar, jag lär ju volta den här rallybilen snart i skogen också. Då lär man ju behöva lacka om den, då kanske man har lärt sig någonting. Kanske man har lärt sig att man ska ha någonting. Och man kanske tänker att jag investerar i laxspruta och så vidare. Då lär man sig att man ska ta den där silikon remover från början. Och det. Och sen här har vi skärmarna, mycket fina. Där exakt är... som de ska se ut. De ska vara riktigt matta, de ska vara färgtäckande överallt. Det betyder att de vill ha klarlack i sig. På sig, de vill ha klarlack. Jag kan inte säga så eller? Nej. Det är bara vingen nu då som ska få färg. Jag vill slipa ner lite ojämnheter i och sen ska den få en matt svart finish. Men det sätter jag gurra på medan jag är där. Kör vi! Då så mina damer och herrar! Sista lagret, där är det dags för. Nu har 25 minuter på sig innan härden stenar i sprayburken. Det är bara att köra igång. Jag tar det på.